Nu är det återigen dags för ett antal stjärnor att försöka lära sig så pass mycket att de på 6 månader kan hoppa inför en fullsatt Friends Arena på Sweden International Horse Show. Jag blir svettig bara att tänka på det. Rhythm, rhythm girl. Det är jobbigare än man tror det här. Det finns ingen annan utväg än att vi vinner. Nu jäklar. Det är ingen lek alltså. Bästa laget vinner. Stjärnhoppningen på söndag i Barnkanalen.